övernattnings första hjälpen löser allt. En vadå hjälp? Om du ska övernatta nu, men känner dig smått rädd. En övernattnings första hjälp gör att du blir beredd. Un, du, två. Om du ett kusligt ljud nu hör och inte sova alls kan, ta bara öron, muffar på och voilà. Din skärm för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.